Vad ni utlovar den här? Bugg, vuxen, är. Vi bjuder in till final 37. Elias Johansson, Frida Gradin. 44. Niklas Eriksson och Sandra Harman. 47. Lotte Manin och Manna Kevinder. 48. Filip Walter och Lina Håll. 61. Andreas 66, Stefan Pernström. Ja, stämmer det? Bra, och Lydia Rut. Och 67, Nicky Åmark och Elisabeth Ullman. Välkomna in på gruppen. Publiken där!